Att gruppera en bataljon är normalt 12 pjäser, så det är den bilden ni ska framför er. Det låter jättehögt. Var kommer det här titta? Jag vet inte. Schemat är helt automatiserat och därmed går det väldigt fort att gruppera och sedan när man har skjutit åka ur. Det är nog världens snabbaste system. Ställ dig bara bredvid lite och kan inte. Ja. Kolla! Målet de skjuter på nu, det kan ligga strax utanför Uppsala. Och målytan man skjuter på är 175 gånger 225 meter. Och där skjuter man ner några ton granater. Nej, jag vet inte, de siktar lite. De visar upp sig. Nu skjuter de inte idag, för då skulle ni få ha dubbla hörselskydd. Utan de har nu fejkat skjutningen.